I det skånska landskapet finns det vissa områden som har en större rikedom av vilda pollinatörer än andra, så kallade hotspots. Dessa områden är naturligt näringsfattiga och består ofta av sandigare jordar. Här lever många vilda pollinerande insekter och framförallt många arter av vildbin. En stor del av dessa är idag hotade, framförallt på grund av att landskapet växer igen och bristen på blommande växter. Om dina marker eller din tomt ligger i närheten av en av dessa platser, så finns det saker som du kan göra för att hjälpa till. I ett landskap där vilda pollinatörer trivs är det framförallt två saker som behövs. Någonstans att bo och någonting att äta. Det vuxna biet behöver energirikt nektar för att orka att bygga bo och flyga, och proteinrikt pollen att föda upp sina ungar på. Många pollinatörer är specialiserade på vissa växter och har till exempel längre snablar för att nå fram till nektar som sitter djupt. Så det behövs en mångfald av växter som blommar. Även blommande buskar och träd är viktiga källor för både nektar och pollen, så spara bryn med blommande buskar som slån och haggtorn. Tänk på att blomningen behövs under hela tiden som de vilda pollinatörerna är vakna, från mars till oktober. Betande djur och slåtter bidrar till fina livsmiljöer för vilda pollinatörer. Rotera bete och slåtter över dina marker, så kan du se till så att det alltid finns hagar eller ängar som blommar. Slåttern kan med fördel läggas efter att blomningen är över. Samarbeta gärna med flera djurslag. Har du inte betande djur eller möjligheten till slåtter, kan du även bränna de torra växterna tidigt på våren. Många av våra vildbin gräver sina bon i marken. Helst vill de ha lättgrävda sandiga jordar. I boröret lägger de sitt ägg och en pollenklump som mat till larven. Solbelys blottad sand är en bristvara i vårt landskap, men det är enkelt att åtgärda. Sanden kan grävas upp eller skrapas fram. I växtligheten tung kan det räcka med en grund plöjning eller harvning. Solbelyst blotta sand i sydvända sluttningar är fantastiska miljöer för vildbin. Här kan trampa och betande djur hålla sanden öppen under en längre tid. Många vildbin bor i håligheter i död ved. Gärna gångar grävda av vedlevande skalbaggar, så spara död ved och allra helst den som är stående. Låt veden vara solbelyst. Saknas naturlig död ved kan man bygga bihotell. Borra olikstora hål i pinnar, stockar eller brädbitar. Ställ bihotellet solbelyst. Snart kommer små bin att lägga ägg och pollen i hålet och mura igen öppningen.